Hej tid, så var det atter her vi en parste av Gjerstamal. Og mitt navn Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmer så Paul Fære her. Og Anja Hansen, hun tenker seg av det tekniske. Og hette Gjerstamal, så ferdig å spille Paul Fære. Hva ligger det til hjertet der, Paul? Ja, det noe så litt og Herren Atlasen Ja. Og det stender i 17 konger bok, kapittel 2, og vers 8. At han og Herren atleia tak Elias opp til himmels, og i storme, for Elias og Elisa ur Gilgal. Så tar det være her, og Herren atleia tak Elias, og tar færre ur Gilgal. Nå sier Elias vi Elisa, stekka her, tog Herren sendt meg til Betel. Men Elisa sværer så satt som Herren lever, og så satt som to lever, jeg skiljes ikke fra der. Tar for så til Betel. Etter først for dette her, det sagt og entertid, og det har vært entertid en tvertrutjafer. Ja. Fylkjant, ja. Og dette her hever navnet med, og i samband med til at hva atler Herren vi med altså. Akkurat. Det nok så naturlig å ut og eldest, og til veit hvert og først, at hoksa om at her, at når atler Herren har taket med hjem, ja. Akkurat som Paulus sier i 17. Måtsbrev kapittel 4, ja. Og det kjenner du vel. Ja. Han tåsar om det her, at jeg har sluttet gåa strøy, og vært standande ut i trønne, og nå ligger rettvisklassen med det røyer. Nå. Ja. Og så sier han dette her, og ikke bare mer, men også øtlån som har elsket åpenbøring hans her. Så det noe som skytter og pomter affærer. Nemlig, ja. At, som gjør til at det har vært spennende å vite hvordan det Ja. å komme her. Da. Det er knappt ikke tankene om en eldre maver som vi kjente vel. Ja. Leivor Kristiansen kallast han var fyrste maver i evangeliet som synner tog. Han, vi andre snakker om Jesu atterkomme. Ja. Men han sier til at han vil helst slippe dødje og Arne Jesus kom atter, så han vil slippe oppleve oppreisene. Ja. Så, men det som du nevner her, det skriftstøyen her, så det teker lukket som det depra. Ja. Fullkomlig borste. Ja, det teker jeg vekk. Ja. Ja. Og selvvand det omgang til når hun var litt at fære fra. Nei. Det vi så være, at det man øye kon og bøten og svirbøten og så framvis. Og man vet selv hvor det er rønt hvordan det virker til de fære som elsker å te og som to elsker. Ja. Det Annars hørte jeg en skåta, han at McKinnon. Ja. Jeg halte han døg i 8 trusja, og så var det. Han var ved hjem fra samsmøten i København, og han bor i Karmøytene, og han ferer seg til noen Svørig. Og han kom seg til et sted her i Sverige, og bor ikke en bror i herren av Eheim. Og onkel sier fra honom at han ønsker at oppleve alle prosessene, altså begge til affære, og være til herren. Og så atter tar jeg var løyter fram sammen med honom som det stender i fyrre Thessalonikerbrev 4. At Herren kommer, så skal han løye til som sovner fram sammen med seg. Ja. Det vil si
att den livande pastoren av Tajman, han är i Dorten, alltså anten är färden hem, va? Akkurat, ja. Ja, bostad lika med hemma kärran, va? Och han vill gärna släppa att uppleva detta ösne. Ja. Samma vi hinon, taj, att vara samla, ja. Så han har samma tankar faktiskt. som Ja, skulle det är en luktande tanke. Ja. Ja, så verligt var det för jag som var en person då. Ja, ja. Och det är det. Ta du läser skrifterna då. Och du ser inte Gamla testamentet hur så naturliga alltså det antal det är att skriva. De menar ju ta det kommer skrift. Ja. Så är det en läka och i Herren attlar. Och kvar vet vad Herren attlar. Det är bara hos ante som vet vad Herren attlar. Så han är ju talsmävaren till honom hela hjörnet. Och han bor i Jokkon vi kallar det godsa. Och han som känner ändan och andra början. Ja, ja, nettopp, ja. Så hette är något som är helt en standande att också om här en löt och dvälja vi. Tog till vara öronen framför med den här förra parten och i morgon alltså. Det är nettpisse tankarna där. Inte tog att äntligen vant med färra. Men tog att leva och i vånen i om att kött så veri här. Ja? Och det är något som ja, det ber upp om det som vite tjocken vill acceptera. Tog jag att ta naturliga människor med som jag inte har sagt förr. Det tycker inte vitt tog som andra går så till. Och tog jag att för vitt är det en dörskap. Ja? Och det är också om det här människan. Det gamla människa, ett att det var növne skriften, ja. Det var kallat Holte, ja. Ja. Att Holte tog Jesus och att det var kallat syndalika med. Det var nält vid Jesus i krossen. För att det skulle vara till lunches, alltså. Att ta Jesus av krossen och röpte det av fulltjörst, så röpte han inte bara ett år ut och som var en halt, men vitt i grunden och i akkurat naturliga lika med, då är ju vi hon. Alltså som halt i okkorna, det som var fattligt, vi tog att Adam och Eva sa vi tog av tog som God säger, för att bryta fullkomligt att vara kår hera gör alltså. Ja. Så här. Ja. Och det var hänt så säger han i Rombraunen att synden kom in i en människa. Och spröts till allt synd av. Och vi synden kom dig. Så vitt är det inte syndare tog vi synda. Men det att vi är syndare tog att tog synda vet alltså. Ja, det gör det att vi synda, ja. Det gör det att vi kunde inte takna skote och i gamla, ha? Akkurat. Ja, och loven var så given bara för det att synderna skulle komma för dagen, alltså. Det skulle bara sannas att det är lov Guds, hon vill kalla lov dejans, som bara visste det att vi var ävnalös till det som god att lägga oss i synden anta. Så han måste skapa en nutjon, en nytt människa. Och här färre så tar Bajer och tar fylltjast, och han vill inte skiljas från Elias. Einanför så har Elias vid öra bänken. Han rattes Jezabel. Han flyttade och han flyttade längt. Och Herren kom till honom och spurte han läste så vad han gör det här. Ja, så säger han till att Jezabel och allt det här som sätter skriva. Ja. Och även för det dödsen liva. Tack nu lov mot, säger han. Och Herren han gav en äta. Han lät dem få att äta och så sa han natt. Så spurte han natt. Vaknade han. Vad vill du här?
Ja, jag är inte bättre än Idni alltså. Jag tror att ja, så säger han att du ska färra och salva Elisa till profet. Du ska kasta kappan så att där över Elisa. Så han ska vara profet för 18 år här. Ja. Ja. Och han fick uppgifter. Och istället för att få det som han ängst sig. Ja. Ja. Och hade om det hotäkande det att se han färra. Och to läser vad Elisa gör det här han komma. Och han kastar kappan ur han och han säger to varskvat. Detta betyder att det gör det här. Och han tog så och han träckste. Och han tog så och högte det som han träckste vid somtor. Och han slaktade i oxan. Och han offrade det till Herren. Elisa. Och så ser han igen att är för höjmo. Är snacka så som säger. Ja, jag minns inte ordarätt, men det är något vi pappa och mamma gör. Ja. Ja, akkurat. Ja, Elisa, ja. Ja, han säger att han han ber faktiskt löva sig att för hem. Ja, ber han löva sig och han svärar bara du var skvätt. Ja. Just vet det, så. Och det är äckliga avhåverst att läsa det här att han var en av profeten lärsvagnen och tja Elias, ja. Ja, nettopp. Nettopp. Det var flere. Ja, det var nekver. Och nettopp och hästar som vi läser här så haltar det fram lögnen till Betel och Taitor kom till Betel vers 3. Ta kom profeta lärsvagnen som i Betel var ut till Elisa och sa till vi vars du och Herren ut det att det täcka Herre att en borst över höttna till han svär ja, jag vojta tejebär. Så han visste det också. Så att det var ju allt profeter så. ja. Det visste mer än vanlig folk. Men så säger Elias att vi han säkert här Elisa till Herren sett med till Jeriko. Han svär så sa som Herren lever så sa som to lever i skiljest inte fra där tar kom och ta till Jeriko. Och så kommer profeten lärsvagnen som Jeriko var till Elisa och sa till vi han vars det var Herren ut det att attacka. Herre att en borst över höttna till här. Han svär ge vojta teje bara. Så han visste det. Ja. Men så jag vet att Elias ser senast för vi han stäcka här till Herren har sänt mig till Jordan. Och Jordan är något särskilt. Jag minns det i mina livet har jag lärde tansancherna att vi Jordans vi lätcha av den kross vi måste bära. Och vi grupa kransen Herren gav och glä och öververa. Jag har en stor miskontoin och allt det här det så störst alltså i nyläge. Ja. Och jag minns det och jag fick förklaringen på att Jordan var en mynd av va? Han fär i Rom. Ja. Och sanningen det vart brukt som att nu slita vid. Ja. Nu fär av igen. In ut det himmelska. Ja, in ut det himmelska. Hoppas det alltså tutningen halt i eisene. Ja, nettopp. Han bäj hatta men eisene till affär in ut nutja luva som var Jesus här. Ja, och det nettopp det har vi sucke här och i tar man på avon. Ja. Så öron vart affära i Romjordan och så för hem och Jesus stormen. Men tja Elisa är den helt annan. Och till så vi tar och tar komma till Jordan. Han ber han stäcka till han ska till Jordan, men han svär det samma. Och så vi till att tar folk så på era sted. Tar så komma till Jordan. I vers 8. Ta teker Elias kappan, tjasär, och battlar han samman och slå vattnet vid honom. Ta skiltestab till båda sjöjer och tar för iver om att torron. Och ta ett av kommer iver om, säger Elias vid Elisa. Si kvart och vilt, häva
med at gjøre fire til. Åren vært tidsen bort fra det her. Og Elisa sverre let tvøyfaldan parst av anta tøynun fatla med. Tvøyfaldan parst. Ja. Og sverre og han fær fra Elias sier hetta. Ta sier han, Elias, ikke ta smavis ut og byr om. Sørst om jeg ta i ved tidsen bort, så at her, så først du da. Annars først du det ikke. Så det nekve så er det løyen ting som vi kanskje undras iver. Suttja og ikke suttja. Suttja og få, ikke få. Et av de tingene som undrer meg til jeg var yngre. Ja. Og jeg leser skreft. Ja. Tui at ta Elisa ber om å få tvøyfaldan parst. Ja. Ta les det som, eller skilte det som han ber om halvan parst. Så det var rysligt. Men han ber altså, han tar dobbelt da. Ja. Og tog ikke løy hans svære, ikke det smavis du ber om. Ja, og en av jeg var og ferdig seg i Hallandsdalen, og her var en åndsja som bor i tja. Hun var født i Hallandsdalen, og hun bor her tja. Annars flott hun inn til Bergen, til her, til hun åndsja. Og hun en bok fra en norsk og tro på det, som var ute i misjonsmarsene, og her hendte det i samband. Jeg leste boken med det var her. Og han kommer så til dette her, Elias og Elisa, og til dette her at oppgavene og han yngste ser å få tvøyfalda. Altså, tvärförsonäck. Ja, dubbeltanparst. Ja, dubbeltanparst, alltså. Ja, som Elias säger. Och så, och gärna tal som han häver, så kommer han in här till här. Ja, kvart institut här. Då särskilt det att har som en kontant här färra. Och du häver akta efter hur du har då. Och du ska efterfölja att ta det trygg, va? Og så sørst, han ju sett det som hänt här, var och samma vi Elias, ja. Och så visste han om allt. Och så säger han att det inte gick upp tja Elisa. Tog att Elias säger han gör det tjej tecken. Ja. Og Elisa första. Akkurat, ja. Ja. Så han fikk det dubbelt. Så här var lika som det dubbelt. Ja. Och till minst det talar en äkta morgon i samband vi kände män som ältost och tar för att köta färra. Och Hebreerbrevet säger att minst välare tyckare som har tal ork och still tyckare och akt efter kunde tar ända av lösot och efterfyllt så tryck torra. Och så först ner i 16 vers i Hebreerbrevet och här ständigt det aktivera tyckare och gör det som tar sig till kon. Så tar värst i sal och tyckare som tar som skulle göra rockskap. Så tar inte göra rockskapen så fant. Akkurat. Så det har inte täckont till gag. Och ultrasmängat ivrat här att oja profeter eller oja fetrar, antalliga fetrar, som att omsorgan för det. Och att du skulle vi lära att känna och sucha hur det var och kunna ischa här till att leva till liv och i någon. Ja, om det så sker dubbelt. Så tar män som känt och tar alltså Victor Danielsen han har ju omsatt Bibeln där och han arbetar i allt liv. I visste att han bor i Tjockon att han arbetar alla nattna framåt och måttna och han kallar det leja trät av den och i spårstående om natterna och arbetar och skriva i och till morgon och så svävar han. Tar första timmen där av måtten då. Ja. Så tar han arbetar när det Han har nevnt kraften av søvn. Nei, det er alltid ikke. Det er alltid ikke.
Öl arbetar lagt ett. Men annars så gör det mamma något så stottligt här i han. Vär och vi säger att hon henne var så han var bara inte under där som man säger. Ja. Och han gav alltid ju om 5 timmar och tar kanske kan man sovna då. Ja, netto. Så han kallade en tonno till henne 8:4. Ja. Så han inte för han tar även 8. Ja, netto, ja. Så gav han inte. Nej. Ja, så det är nog så stottligt. Det är henne för under tonnorna. Ja. Ja, så men Så folk som har gängt fram vi här, det har vi där Victor vill jag vidkänt att det tunna står fram vi här. ja, det var det. Men Andreas Slån som är åkt jag nämnt, han är ödelstörst arena med Tofton. Och så Victor, han bor i Tjock, men han bor i Ankerstams. Allt är just i Tone, ja. Mhm. Och han kunde gott komma till Tofter. Och så sa han inte på en vik. Jag visste han kom, men han har inte begynnt det här att det mötene som han höjer salen. Tog att han höjer till således, säger han själv vid med, att det kommer tøyer, det kommer rønter inn i løyve, og det var så herrar, at han kom inn av Tofter, han visste at en oppgave la fire seg i samband med hese som samlet oss her, og han var 4 år. Tog at det var sånne rønter kom inn i hans løyve. Jeg skriver om en tvärtrutchar och förråden till tabellerna som Jan Kemmene gav ut nu. Ja. Här kvart kan komma och jag ska inte fara något här. Och det var slett så Tofton här var, men han upplevde det här. En affär det skriver jag om. Ta kardian i en bil. Och en med oss som alltid har varit så gav i han var ikke gav ved som øy, da. Og han fortalte meg for som mann, vi tar til møter i Kotla for i øy. Det var 73, altså. Samme år som andre døye. Ja, etla var det kanskje Arin Jøl, etla var det 18 av Nordkjara, men det var anna kvart 72, etla 73, og 73 døy han ute hest til alt. Och så ser han inte mannen, jag har skrivit det här, och han ser inte mannen och har gått ner, och han säger vid mig, kan du inte köra så att köra roten ner, och så kan jag prata med han och få ett här, att vita vad han lyckas som varnas med. Det han var så väldigt gås. Och jag minns det är kartor fram vi här och med upp där att det andra han skulle vara ute nyer. Och han snackade av honom och vet inte snacka med honom. Ja. Så satt det samman vid en tjänare herrans. Och jag tror jag fjärs ta fyllt i 35 år. Och jag tror jag fjärs han var född 56, så. Då var han kom näka väl upp i fjärs. Ja, han var 24 halvt han døy, og han fylte i februar. Og da han veldig yngre enn og i det. Ja, nekvinkre faktisk. Og dette var en sånn lærdom for meg. Jeg synes hvordan øynene som jeg tant har han alt løyve tog da. Ikke et år om han, bare harmer at han ikke kunne slippe at ordene heter her. Det han visste inte om det. Det var bara kommet, så. Och så minns det att det kardian till hus och han säger som oftast är meine det. Så och så säger han också annat att Herren vill till att det ska ej moja med mig och jag ska halka med mig honom tror jag att till det enaste rätt. Så Ei mykje tikk om sidan vi teg unko her i 4 pestbra 5. Under handgods, så han at høysunne kan sette tikkon høgt. Og när ei mykje man sen? Ja. När viskar anten til at min godtamliga natura släpper råa och ei mykje hända personen som i sig själv är så stolt ut i gamla människan. Ja.
Ja. Det är akkurat, ja. Och jag tänkte slett inte det hände. Att ta boja i mer när kan sammansläta i nät. Ja. Ja, det kan sammansläta. Som är slett inte skilt det. Och jag får så till andra visen här och ta hoppas jag för mig att det skulle uppleva det här. Och han säger bara, Paul, jag menar det, men ska Herren bruka till lika till du är lika gammal som jag är, så måste du tåla mänskligt. Det var det han säger. Hvor sa han loja? Ja. Det var för jag skulle toa loja. Det är så här. Nettopp, ja. Tog han säger Petrus i det och till något 3 kapitel att ett la fjärde att kvärt omtid alltså lojalt att det var sliv för syndertyckare. Men lojalt det eld och tågera att gåva. Ta finna nej så gott. Nettopp, ja. Nej så gott. Och ta till finna nej så gott så är det alltid något nytt. En nytt kapitel till lov. Du kanske få gamla nej. Nej, det är sant. Du kanske få att det samma som du fick ta. Så. Hon är alltid nudge. Och till lucka med näck morgon och också med här att ta i god äntar och toja bil och ta in och löver så fast de nudja nej. Otroligt hållet. Ja, fantastiskt, ja. Ja, helt säkert. Ja. Vet alltså det naturliga i och det tror vi bäst i vännerna och vi tror som vi plear ver och så varsta. Ja. Men Herren han var vi kvar bruka inte omstöver till att få och vojare. Alltså att som det gamla satt och var öjring tar vi att tisna foton alltså. Men mer tidsligt det som vi vill att tisna foton av corona. Vi släpper inte att det ska ta komma vännerna. Nej, akkurat. Ja, jo. Och vän bojte bäst. Det är uttrycket som ett i ett lårtäck, ja. Men är det alltid klart? Det är så akkurat, ja. Det är akkurat, ja. Ja. Det är goda spårningar om det vänner som bojte bäst alltid är till gagn. Det ivist ju. Ofta är det självande goda vänner är det goda. Ja. Men att fylja samma i Herren och leva samma i honom och vara alltså det är som du blir säga kvart jag har talat för fint för mig att säga han säger tjänast men att vara i hans tjänast det är vi alltså vi är ju att han säger bara är i hans tjänast det ger hesar avbjörningarna att han är inte intresserad i att vi bara har funnit ett hyggligt parkeringsplats och här stannar vi där. Han vill ha kom fram efter alla tøyna. Och min definition på att vara gammal. Det är tid man har funnit rättes av en sån parkeringsplats och inte vill att något ska brötas och det har han ju aldrig göra. Så att det tog ju Polen en onkel sprälsken över. Så två är färre vi är som enka. Ja, men det är inte 8 runt. Nej. Det är det till det samma. Ja. Tog han säger också i Patsbrev här att avsände ner i 4 kapitlet att som en för finjunai gav och tän sålös i henne. Och jag helt slått om 4-6 race ett till. Ja, kvar är stå. 4 Patsbrev och. Ja. Patsbrev. Ja, det oj tror jag att 4. Ja. Ja, här står det här. Ja. Eftersom en och för här finns ju nya gåvor. Tjänar sålas för öre vi henne. Som går hushållare i markfald och nya gods. Talar onkel så talar han som orgods. Hever onkel tjänaste så tjänar han eftersom God ger honom kraft till det. Så god kan være arter i ötlom i Jesus Kristus som eier dord og mått i alter og atlar over. Amen. Ja, jeg minnes Steina for Ammatøyen og i havn. Elspa, han var en møte, og det var samsmøter.
Och att ta med samsmöte klarna i för mer att det värsta. Att hur man tante. Att du tante inte utan du tante öron. Ja. Det är att tjäna till att tjäna vid nöjegavna. Och nöjegava gods av att lov existerar har rockare. Det vet vi, ja. Ja. Så det är vi lov släpper att nöjta till och i nöjnar tjänast. Akkurat. Så det så det är vi lov är i Kristus, så det är inte oj entreprenören alltså. Nej. Det är inte några flautant. Det är en person god i den heliga anden som är kommit in och i det att tjäna tär. Alltså han säger i Galat och i Filipperbrevet 2:13 han säger till att god är han som viskar ut det kon. Bäja för att kunna vilja och viska till goda vilja så innan alltså. Så heter är tandpersonen som är åt vi med. Nettopp, ja. Som är mot lojt. Ja. Som brukar mot lika. Ja. Att tjäna vi, ja. Ja. Och att det är näka som är så helt otroliga ja, som är mot lojt. Hvis jag läser rätt, ja. Ja. Och du särsta här tar du kommer i från Jordan. Och han säger vi han att det är smavis så blir de. Men det är nog för näck nej. Nej. Är så nej? Att människosliga tala helt vitt över för det, va? Ja, förlangande. Det är förlangande, Det ja. satt det gamla så Ja, förlangande, ja. Men så händer det här. På inte att han var. Ett litet vers i 17 kongebok 2. Ja. Som tar nu Jinko. Og tåsa og saman. Kom eldvoknor vi eldhesten og skilte tar kvøn fra øron, og Elias før opp til himmels og i stormen. Da Elisa sa hetta, røpte han, feirmoin, vaknar og hestmenn Israels, og han sa han ikke atter. Ta trøyvane klæresøyne, og skrattet det sundre i helt. Så han tok han kappe Eliasar, som dottern var av honom, vände vi och för oman att arbackan och vi i Jordan. Han tog så kapp Eliasar, som dottern var av honom, slog vattnet vid honom och säger, kvar är Herren god Eliasar? Till han har ju slige vattnet skiltet sig till båda såger, och han får i rom. Ja. Det var första tekene. Ja. Och då samma slag som det sista tja Elias. Ja, samma. Börjar jag här som han släpp. Ja, ja. Och ta ligger öjla när jag är sån här. Kvar finner du Elias attor? Att han har hatt det. Det var till Jesus. Här är det fjällen om vi Jakob, Johannes och Peter, ja. Och han var en ära utskönt. Och han var två som vittar sig. Som är det ordentligt. Ja. Och det är Elias och Moses. Och Moses. Ja. Annar var riktigt bort till himmels. Och han döje. Och inte var kvar graven sån där. Det god göra en själv. Ja. Ja. Alltså här är först och två representanter. Annar är från Laurenar dövon. Han så låter folk, jörska folk ut av Egyptalandet. Och hin är Elias, han som. Ja. Man kan säga att här ombåa lovna och profeterna. Ja. Lovna och profeterna. Ja, ja. Det loven var ikke bare given ensamhet. Nej. Profeterna var jo eisen givende, ja. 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 Det er en fantastisk hending at det her. Og jeg spurte en av Åge Åliker. Ja. Han skriver några fantastiska böcker om jag minns inte akkurat heit alt dem nu, men det var tror jag fantastiska böcker. Det var sån trilogi som man säger, ja.
Og her han inne i at nå taler han fra himmelen. Jeg halte at han nesten bare kattler så løsne. Ja. Fullständig fri och nå talar han från himmelen och respons att han säger ja. Så säger vi han om man var klar över till att Moses han kom in i landet. Ja. Nej, det gör han inte, säger han. Så jo, han kommer fjället här, så vi yes. Och men det som är så helt standard vet i halvt det var man ni som visar att ja att det var åpenbart han var väldigt adulten som bara söker sig ner i det där. Och tar svåna kommer att där och allt det här. Ja. Och ta ut det så klarna att ja. Nu Angel Elias och nu Angel Moses. Nu bara Jesus. Och det akkurat som om att lagen och profeterna till lötena så var det att man säger fejta er borster alltså. Det vill säga dämpa er ner och Jesus går in fram. Ja. Han som alla tøyne hever dreier seg om. Ja. Ja, men Peter, han var sin rambraver så att det kom ett så braver då vet du ja. Jag var skvitt så att ambraver eller anbraver alltså. Så kan som Arren heter allt var ivsteg, ja. Ja. Så han säger skulle vi inte göra tära en bostad och och akorna. Det här har gott av era. Ja. Men så kom rätten som du snackar om. Ja. Ja. Det sån må den älskar. Ja. Höjr i han. Ja. Och här Moses så är det profetera. Ja. Att god Herre ska resa upp man som ensam är. Ja. Och så ska vara kvart han som inte höjer han. Ja. Ska vara tunder ut och falskt Och nu kommer rötten här och bara vad vattnet det som Moses har sagt och säger heter sån må inte älska er. Höjer han. Men annars så läser jag en som säger eller hört han. Det var Joseph Prince han säger om så dulterna. Ja. Och så säger han och vi på past här vi kan se att när bort. Ja. Utan att det avska dulterna. Ja. Att det här som Peter känner vi hade ju fullkomliga borster och van och vite. Säger att det här. Men säger han, självt det här som var borster och van och vite, det klarar jag inte att avräkva dulterna som lustig upp här. Det är ju en fantastisk nöje. Ja. Annars alltid ofta att vi gäng och halta till att vi kunde avräkva dulterna och nöjena. Det blir stil. Nej, det blir stil. Det sankren. Det är en annan bättre vär. Ljus och gå. Så säger han, det ytla finns oj här och oj. Utestångt. Jag ofta stäcka här. Här är nek vilt. Och jag alltid må inom på inte gott, säger Paulus. Alltså det är helt fantastiskt att du huxar om att det här så värden här. Ja, helt lustas. Och vi dova öle ytla att öjmynda och det. Och det var så öle nekva färna större än det som vi klarar öjmynda och. Men nu en dag här fyra får jag huxa faktiskt akkurat här tanken här om att ta vid för att komma hem här. Ja. Ta halt är vid alltså underbevusst att fyra stilla och där. Ja, nu får vi att leta okkara troa fälla var uppa. Bröra folk får leta bröra folk och pinsa folk att pinsa folk. Men nej, det var inte autoi. Det var inte som skile sunter. Det var inte en avsämja om lärarspurningar eller näka saker. Alltså anden är fullkomna. Ja, men hon är långt och fullkommen här att han har. Ja. Och det kom till med manna kvällte så det var bönamöte och så var det ett annat som inte rikka ju men det fick så där rikka och vi att alltså uppa vägen. Ja. Och han som skulle vara här han fick frafall och så tävla över några minuter och så var det allt ordna. Och så förmöter fram och till det inte folk ska se där. Att vi inte skimisk.
Och är saknar så öliga när jag möten bara möte uppbygga möte brevbroding under corona att det är det ja. Har inte varit. Men nu är det så att nu var det som det fortsätter. Och mitt med det sitter jag också med det här så ser Herren eller så känner jag mig själv. Vi är så imisk. Men vad är vi så imisk? Torten är i öll. Fra god. Öll som tryck på han. Lika mycket hos imisk det är. Akkurat. Ja. Och ta to nu ser hin imiska vi Kristus är eion så särst du öll fullkomna i honom. Nettopp. Alltså det är bara så helt understandande. Och i löven och den liva löve fullständigt av vi böjderna gör nu och vitande om att som människa är det inte bättre än näkare. Och ta med mig en så stor skickning att jag sitter en och låter, jag blir bara sittande och falsk rösta sig att ni är i byen. Och det får bara späkligt ut, alltså. Jag ser falskarna som. Ja. Och ta kom det att ösnen till mig och han får mig och rambrevet. Rambrevet heter börjar är helt underfullt. Det är Paulus vilja Guds apostlöjtningarna. Och så han förklarar det här. Ja. Och så säger han till han, så man langes detta sådja tecken. Och det är det som är så, om jag får imiska, men kärlek Guds är i hjärstuntar. Ja. Och man langes detta sådja tecken för att jag kan få låta ankare antalliga nöjgav så till kunna styrkas. Så täcker han och att det är ett av er. Jag menar vi att tid samman vi med Skulle få låta ankare nöjgav alla säger det. Ja. Ankare nöjgav, ha? Och så men nu är det ötla. Ja. Han lunches. För jag lät att det få låta ankare antalliga nöjgav. Ja. För att det kunde styrkas. Jag menar vi att det är samman vi tycker. Ja. Kan styrkas och fälas tryck okkara tycker och mojne. Och kære syskjen tid som är vi och i hästen her. Det. Ja. Kjent og avkjent, det er ikke vi til å sette gjøre. Og i Kristus og han sier i Galatbraun her, i Beie 5 og 6, at alt værer om å være nødgjør skapning. Og alt værer om, og hatt er nok i 5 og 6. Ja. Alt værer om at det var trygg som virker og kærlighet. Ja. Vad är det? Är det bara ett neutralt ting som du repeterar då ofta nät och så rycker det? Nej. Nej. God rant. Ja. Och han gör det livant. Ja. Så han bor ut här. Och fullförda vi sin egna liv, ja. Och fullförda det in ut här vi sin egna liv så tankar gången ver som nöjer. Och i morgon täger sig att så måste jag för läsa Hebreerbrevet kapitel 12. Nej, det är 17 Korinthierbrevet kapitel 12, ja. Och där imiska meningarna, då. Det kommer ut till kapitel 12 så är han riktigt borster Paulus. Ja, nettopp, ja. Och här läser jag det står om att vi skulle ta varje hoxan till fänka under löjten för Kristus. Kvoi. Ja. Det är också rökris. Nej, nettopp. Men han sa rök allt ja. Han sa hoxan det. Ja. Det är fantastiskt att och allt det här är näka som kräver av oss. För en enaste av oss. Ingen av oss släpper undan. Och det är ett ivigivne. Ja. Alltså kvar och vi faktiskt alltså så som verkligheten är från Guds sida. Så må vi välja. Enten okkar egna hoksaner som ikke ber mål, eller at vi velja at letja tærd og søyes og få hansara
hoksan, et lytne i for hans her hoksan. Ja. Og her standa vi til det. Det er prosessen som vi her. det i. Og også til at det mjukløysen. Ja. Og i tog som god hoksar, tog anken annar var eimor og milter som han, ta hans halmøyne inn til sin drøv. Og nå anken fordøming må reka med kan, tog rettviser vi blev. Kan nekar komme nå i hatta, stolter. Godsendt dem stolte mot. Men de mjuk og djevran hessa naia, liva, loive, naien loive, mittlen. Ja. Og nu kommer jeg til det som mangte vi i Rombraun. Det er først så, fra 11 og 9 til 16, så sørst du det klassiske verset som jeg hørte i badene, jeg alltid hver en øyne som møte. Og du det verset 8, Rombraun 8-16, eller her eller. Ja. Ja. At det tog skammest ikke vi evangeliet. Ja. Det er jo kraftgods. Kvarjon tog til frelse som tror. Ja. Begge jøda fest og grikka. Ja. Eller hedninga. Ja. Rattvise Guds avtrykk åpenberast og i tog fire trykk som skriver sin rattvise skal livet av trykk. Ja. Men hvordan lever han? Du får langt og nye i Romra i 8. Du renner jo i til som du ikke ville drømt om å skrive her. Og det pjøst ikke å lese det. Det har vi hentan heima gjøre, og det har vi mennesker som lever såleis. Og til øyelig kjøtt, vet vi akkurat forstand, det dømer de som lever såleis. Øyelig kjøtt. Ja. Men så først vi inn i andre kapittel. Andre kapittel, ja. Og hvis du leser det første verset i andre kapittel, og i ljøsene er hva han enda kapitlet vi, og dette er 4 hesefolkene, 16 vers, som ljøer. Tog skammes ikke vi evangeliet. Ja, tog det er kraftgods til frelse. Ja, 4. Kvarjon tog til frelse som tror. Og hva er mannen tar for å forklare hvordan den mennesker fære, og det så løs, som gjør til at dere forstand, vi som halte dere være, ikke kunne gå til det. Ja? Nei, det er akkurat det. Er sammenheng og i... Jo, det er det. Det er en sammenheng her, og kapittel 1 og kapittel 3, kapittel 1 og kapittel 2 og kapittel 3, det henger sammen på tammadan, at i enda noen av kapittel 1, her lyser Paulus til god leisa mennesker. Ja. Og i kapittel 2, her lyser han til, man kan si godelige, eller til religiøse mennesker, som ikke vil bodja seg fire nøyegodsa. Ja. Og i 3 kapitlet, nå har han lyst begge godleis og godelige. Og i 3 kapitlet sier han, og han konstaterer at hava synda, og ta med fattas dårgods. Og ta han så sier her, gjør en kapittel her, ta sier han fra vers 1, to mennesker, hver to så erst, som dømer, hever til anke avsækan, og i tog som to dømer annan 4, for dømer to jo til sjølvan, tog to som dømer gjerst til sama. Så alvorligt det at døme andre mennesker. Ja, lika mykje, altså, hvordan de og god elsker det som de og hvis jeg leser rett i brøven, så han ikke bare bølt for synder okkara. Han bølt for synder alt samsens. Og hvis vi nå missa nøye loivi og på at motforstand sier til at dette kan de ikke godtaka. Jeg skal ikke godtaka det. Det nøye gods dekkar, og så kom hese tanken, som så mange fyrir bjarka med her. En med røpte jeg Kai, og vi med veien, vi var og hadde møtt her, Edsheim, og han stod med over, gammal med over, og han røpte jeg Kai, to Kai, han taler om hva sa det her, dette her. Rambrava. Ja. To Kai, hver jeg synte døg i Jesus 4, og tog bostor som var det her som jeg gjort, Åren
jag kom till trygg. Att det är det som inte är attarna. Och han var inte dåligt alltså. Ja. Så inte mannen alltså. Han dröpte med han till det. Och Kai svärar kär vinnor och bror i herran. Han dör ju för det här som du gör det åren och det här som du känner nu och det här som kommer att han. Ja, särskilt ja. Känner du? Alltså och jag heter så reaktionerna. Det var en gammal man, han är livet löjve. Ja. Känns det Det kanske var för vitt lov att avmarska kvar och läs att det första versionen stannar inte en liten sättning i mitten där som du läs. Jo, Ja. her to mennesker, Ja. hvor du så erst, Ja. som dømer, hever til anke avsakan. Nej. Og tog som du dømer annan fire, Ja. fordømer du jo til sjølvan. Ja. Tog som dømer gjørst det samme. Ja. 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 Alltså det vill säga att hvis är nu för att fördöma dig som är alltid inte ja. Kvart? Jeg er rett til løyve. Alltså jag man säger jag blir så klackar av dessa bröven. Det är så nej och så inne kosta är skriva ja. Och så är det lite så tatt upp att Guds anta och i praxis. Ja. Och visst då nu nej det är för längt, ja. Och också att det bara tanken att du säger att det är för längt. God sin nej. Gå så längt för han. Ja. Han var nyer om. Ja. Och så kom några helt öjda mästlet och det är oss nu i 4 Petrus kapitel 3. Om det som är avlöjen att döven növa. Och det är öjda skjoltan när kan nämna vid här. Men nu sitter vi här och vi är ju här till det samma. Ja. Och jag vill gärna läsa det som ständer här. Så jag men kan undrast i det. Men hur måste det komma att ha akkurat det var inne i oss här. Ja. Han säger i 4 Petrus till kapitel 3 och till änden hela kapitlen. Alltså Kristus säger han och i vers 18 och i 4 Petrus tror jag ju öjna för synder. Rattvisor för orättvis. För att han kunde löja och kunde god. Han löj dejan i holten hon, men var gjort livande i andan. Ja. Ja, det här, alltså, att det klinkar hårt, ja. Men nu kommer det trätt. Och i honom får han öjsen och prätka för anten hon, som var i värhalte, tajmen som i foron var i avlojen, ta i länk med att gå spoja i att döva näva. Medan östen var smoja. Och i henne var det några fåar, 8 saler, frälstar vid vattnet alltså. Det var frälstar från att ötlinnet döja. Ja. Och nu är han färden till dig. Det er avlutne. Ja, det är avlutna. Ja. Alltså, det stämmer bara så. Jag kan inte lägga trätt i, men Tajan var det för synder av svansens, och han fer nye till antan här. Han prætikar för antan. Ja, prætika. Ja. Men det är en prætika till att det för tikkon. Ja. Det är Nej, jag spyr ju bara. Ja, hade Jag tar det så öjligt att göra med till han som säger vad han säger. Nej, det är akkurat det. Men här ständer så att han prætikar. Han det säger kan inte vara något nytt då i att han är färden bara sagt om ja. Nu vet jag det att till Ranger väl. Det är så märkligt. Det du sitter så lös. Och du märker herran är
Och han teker detta fram och han säger tack att här vi. Tack att här vi. Och hade jag varit morgon? Det var en morgon, ja. Och ja. Jag vet inte om jag vet mer. Jag vet bara att här som det stod här och i tog som vi då så och i 17 kongaboka. Kapitel 2. Och jag ska läsa till ösnen. Han säger en sändning, en endsändning och gör det vi kallar Korta Norrhavn. Det var första tjejerna en appadotter och Annika och Amandotter. Så kort ifrån och nu var en endsändning av Bispe och han säger hette här att han tar inte att göra sig klockan på år. Men han säger till att han säger så säger år. Ja. Akkurat. Det kunde han alltid säga. Ja, netto. Och nu gör jag det samma här. Ja. Ja. Och tar det så först åter till att här i Kongabok så särskilt vad det här hända på ett att han att andra färden upp och hinner visst i vattnet och färden i Rom. Ja, så kom han näkter av oss ner läresvännen till Elisa. Och det var som jag haft med via träet. Ja, han tog nog kappa Eliasar som dottern var av honom och slå vatten vid honom och säger kvar Herren, god Elias. Det han är sli i vattnet skiltes till båda söjer och han får i Rom. Så kommer det till. Ta profeta läresvännande och Jeriko som stod på inte i honom och så han ger det här söttetal. Ante Eliasar kviller och Elisa. Då kommer så mot honom och kastar sig ett lära för honom. Så är detta att sätta via. Här sa han tjänaren tog någon halvtrus raster män. Lät har färras det och lojta efter herra tog och lojta efter honom. Det ska inte hemmas. Och i stormen någon. Alltså, det kan det inte förstandet så mer finna på. Så ständer det. Då läser jag bara som det ständer. Ja. Lojt efter honom. Herratun. Kanska ante herran sever tidsan och kasta han okkur fjall. Eller omkring del. Han svärar i tid skulle ikke senda til det. Men vi tar at det helt at juka, at det var nek brukt før. Ja. Vi sier han, sendte tar så av sted, tar sendte nå en halvtrus menner av sted, og tar løyta og i trutja det her, men funnet han ikke. Så kom det rett til Lansara. Han var enne Jerik, og han sier vi tar, sier ikke vet ikke om, at de skulle ikke fære. Jeg minnes da at det är så eller näck som kommer fram i honom och man sitter samma i herran och man märker till att han vill näka. Utan att göra till klockan och på näka. Du läser nettopp att det här i Petrusbrevet och talar onkur så talar han som orkots. Och hever onkur tjänast så talar han ett som godgör och kraftigt till. Så god kan vara allt för öll. Känner du? Ja. Tala som orkots. Och tjän som godgör är kraft. Så god vara allt. Det är akkurat det. Det är man kan säga att det är två kälter som vi kunde dreja av. Det är också egna tankalöv. Och man kan säga anslöv som så ästna. Men vi nu har vi tåsa öjlanek om profeter. Ja. Elias och Elisa och alla de här profeter lärsvänarna. Ja. Och jag har så ästna nämnt det här förr här om ta i Moses säger att det är inte att jag vill det yngst
at alt Guds folk var profeter. Og det ikke utgynnt, og jo vi at Jesus døye for syndrokkere, for til himmels, og hever givet okken andasøyna. Så hette her den samme anden som bor av profeten, og som kvilde av profeten og i gamle pakta, han den samme som bor i okken i det, og det kjeltan som vi atleie til å dre av, og her kommer så til innfri for en enkeltland av okken, at vi må gi okken iver til herrene, og trakka til suyes sjálve. Ta og vi vet gjøre det, for enkelte av okkene, ta opplever vi en avfædelig fellesskap, eisen i okkara middelen, ta vi møtast. Og jeg tykker på det som vi bare kjenner, ta vi kommer sammen, har gjort nu og så nekvare. Jeg tror ikke å bestemme ut her, og tror heller ikke å bestemme ut mer. Nei, jeg bestemmer Men ser man så søker vi herrene, og opp til 4 som andre hans lekker åkene. Men hette givet ødelokos falskje. Hette ikke noe mystisk. Hette ikke noe for noe spesielt utvalgt. Hette her andre herrens, andre profeter, givet åkken ødelom. Og Paulus sier eisen her, og i 4 Korinther 11, at treie etter hinnom andalige gavnum, helst etter å profetera. Hvor sier han jo, til han som taler i tungen, han oppbygger seg selv, men han som profeterer, oppbygger samkomna. Det vil si fellesskapen. Vi oppbygger hver annan. Vi har en andre som god til å give og nødlom. Og det er det eneste som fyller vi oss herfra og inn i anleggene på oss. Så kan jeg lette etter tre. Ja, det det. Da kom det jo sånn du sitter her og sier at det her. Han sier i 4 Petrus 8, han sier, altså det blir slett ikke til å ta midtelen, man må ha alt da, men man tenker inn i midten bare for å vise av. Han sier her i 2. vers, og i 4 Petrus 8, utvalgt, etter 4 vidan Guds fægir, og i halkan andans. Til lyttene og avsletting vil bli av Jesus Kristus, nei og frier fallet ikon, markfalt vil lot, lova være god og fægir har okker Jesus Kristus, som etter staur og miskonsøyne hever enterfatt okkon til livande vevn, vi opprørsen Jesus Krist fra innom deg og til avforgångeligen, avdolkajan og avfallnande arv, som tykkon gamtor og i himmelen, tykkon som vi kraftgods og varvått, vidtrykk, tilfreds, som til røyer, at vi åpenbærer sørste tog. Og i henne gledes tid, om tid så nå, ståtta tog, hva så skal være, det var sorg og i alskjens rønten, dette var nekk av morgen. Øyelig nekk. Men hitt ble bare større, og jeg har så øyelig ilt vi har gåttek, at røntene ble så det er så, hva sier man om det? Frostingar, menkar, ter møta, heimren fætar til oi, ønslig og trong, vært han gøta, morstaren, undan ter støy. Tålen takk vidt innom krosse, kærløyge sikrar til sørst, mersk vi Guds kærløyga plosse, han ter av folk hever vurst. Brottlatter fakraste morgen. Løyvi og svinner til møyr, hjärsta og tyngst av sorgon, lektande sal, hetta høyr. Og så skal jeg enda vid høy som her stenter. Og til han sier, Petter sier at han elskar vid, til at vi ikke har se han. Og til at vi nå ikke søtja, men tryggva, gledes vi til hånden vi er en ausiligere og dørmettere glede, og nå maler for tryggtikkere frels og salene. Og så om hesa frels. Hesa frels.
Värda profeter granska och rannsaka. Tar som profeterar om nøyena och i tid skulle få. Tar granska av kvar eller kvosse tøyen vær og i antikristusar som oitajmo vær vuste og tar han framman undan vittna om løyingar kristusar og dorten attana. Og så enda vi, og tajmo vær oppenbera at det var ikke sær sjálvum. Det var ikke sær sjálvum, men okkom tar tanto. Vi her som nå tikkum boa vi tajmon, jeg var kunnkjørst tikkun evangeliet og i heilig andan. Som sendte vær av himle. Her som anklar tråd etter skoen og i. Gire tog sinnes, lentar sinnes tikkara, og vil etro, og sette halt og folk vevntikkara til nøyena som tikker vøytest og i åpenbæring Jesus Kristus. Hva sier du nå? Jeg sier bare amen. Nå måste du be. Ja. Og takk. Ja. Jeg går feir, og i Jesu Kristi navn så tilber vi til her. Og vi takkar til her. Vi takkar til her fire her, og utgrunntande nøyene her, som bare kærleidje til en virksamer. Her tja okkon, og ui okkon, og vi okkon. Okkon öllum som har sett akkur allit av sånt Jesus Kristus. Takk fyrir dette evige løyve som du langt nu hever giv okkon herre, og som du hever fyllt okkon vi herre. Og herre, vi takkar der fyrir herre, at du hever av ångan hatt slept okkon. Du hever ikke lært okkon være feirleis etter her, men du hever giv okkon anda tøyn herre Jesus, tøyn egna anda. Og til takkar vi der og prysar vi der fyrir herre. Takk der fyrir min kære bror Paul herre, som en affær hever øst ut av tøy som to hever lært han få. Og jeg takk der eisne fyrir Anje som så trofast sitter her og teker det opp og klipper og setter sammen og forsente herre. Takk for at alt dette her virker sammen til at mennesker være signaie. Vi tøynen år og vi tøynen anta. Vi takkar der fyrir til her. Vi vil signa hver annan, vi vil signa land og folk okkar, og vi tøyner og dyrer bare navn i Herre Jesus. Amen. Så var hentan her sendingen kom det enda. Gjerstamal, som vi kallar henne. Og mitt navn Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmar Paul Fære, og Anja Hansen er som er her til steder i det. Ter fire parstene som har vært kjent her av Iktus, her er suttje av YouTube-kanalene til Iktus. Og hesten her parsten, han får så eisne komme. Tusen takk for Jesus for.